båten på väg? Vad är det för smörgods? Det är vapen. Eller hur? Ja, jag ser båten. Den är på väg. Vi hörs sen då. Okej, okay, hej. Nu då? Vad i helvete? Jävla biljävel! Men nu kommer båtjäveln också! Fan! Du, den där båten ska inte du med. De där varorna ska inte du hinna ta heller. Problem med bilen, eller hur? Ja. Är du en Jack Ketcher? Jo, exakt. Just det. Från båda sidorna.
står still, annars skjuter jag huvudet. Why don't you do yourself a favor, boy? I think the favor is gonna be done for you. On it, Jack? Ja, hej! Tjena, Henke! Hur lång tid det tog? Ja, jag fick oväntat besök igår. Som att jag knockade. Kan du komma över? Ja, visst. Hej då. Hej då. Tjena. Det är funkt, eller? Ja, det är funkt.
får gå in här. De håller på att renovera. Renovera? Mm. Muggel. Tack. Vad gör du här? Ska jag gå in på internet så att så om du hittar vapen eller? Du menar de där vapnen de hade smugglat från Tyskland? Ja, de du snackade om förut. Ja, gå in där. Jag vill se hur det ser ut. Okej. Okay. Har du sett dem förut eller? Nej, inte riktigt. Jag har en aning om dem. Okej. Okay. Mm, det här, är inte den här? Jo, det är nog den där, ja. Men alltså, jag får med att han vid hamnen, han sa att det hette PP7 år. Men, alltså, det står inte PP7, men det är kanske något tillkallelsenamn för de här. Mm, GG-103, ja. De är kraftfulla i alla fall. Ja, snabbat. Det är nog det som är huvudsaken här. Men de hann inte med båten som tur var i alla fall. Nej. Det hörde du va? Jag var ju civilklädd och så. Men i alla fall, jag tänkte på det här igår. Min bror, han har bott på två ställen. Han hade ett hus närmare arbetet och ett hus där som jag bor nu. Ja, jag tror inte jag sagt det till dig förut. Men ska vi gå dit? Jag behöver kolla om det står orört alltså. Jag var sist där inne kanske för 2 år sedan ungefär var jag där och tittade sist. Vi går dit. Mm. Hoppas är allt som det ska vara. Jo, får man hoppas. Har du pistolen med dig då? Självklart. Går du aldrig ut utan den? Jag har den. Den kan man inte göra nu då. Ska vi ta civilbilen eller? Ja, vi gör det. Vart har du den står då? Den andra parkeringen eller? Parkeringen är borta. Ja, men då går vi dit då. Okej. Okay. Jag tror parkeringen som tillhör det där huset, det ligger... Ja, det ligger dit upp i alla fall. Ja. Aj, vi får se var vi kommer. Thank you.
ut och söker utanför huset. Så söker jag här inne. Så syns vi typ vid parkeringen sen, vid bilen. Okej. 10 minuter får du på dig. Snabbare nu. Vägen nu då? Fan, har inte Henke kommit hit än? Det är någon där bortom bakom garaget. Vad är det då? Jag vet inte. Skjut bara! Den i benen. Vad fan? Stå still. Shit. Thank you.
Ska vi ta honom till Michael Redfield? Ja, vi gör det. Hur gick det med lasten så att du skulle hämta då? Det gick tyvärr inte så bra för jag blev hindrad av den här idioten. Hur fan kunde du bli stoppad av Jack Hatcher? Han är ju ingen! Fan. Testa och se vad han går för. Nej, Lars, vad fan gör du? Var hans kompanjon någonstans då? Han lämnar upp skogen så är det väldigt mycket någonstans. Vad är det med den här då? Nej, vi håller på att testa Jack lite grann, se vad han går. Du är värdelös, ställ dig upp och slåss.